Malmö står på programmet, en delikat uppgift. Ja, det är absolut en utmaning. Man har väldigt bra offensiva spelare, så att, vi ser fram emot imorgon. Du har ju spelat det ett tag. Vad krävs det för att slå Malmö? Det krävs att vi organiserade defensivt och har ett kreativt anfallsspel, så kan vi störa dem, tror jag, och ta 3 poäng imorgon. Du själv har akklimatiserat dig som mittback. Ja, det har jag. Det tycker jag känns bättre och bättre för varje match, och jag har gått självförtroende nu, så att, det känns väldigt bra. När jag pratade med dig förra året så kände du dig som en mittfältare som var tvungen att spela mittback. Hur känner du? Känner du dig som en mittback som vill spela mittfält? Nu är jag i alla fall en spelare som trivs väldigt bra och, att spela mittback istället för mittfältare. Men jag har ju lite, gillar att spela mittfält också, men det är där jag känner att jag hör hemma just nu. Hur delar ni upp ansvaret, du och Lotta? Jag har väl lite mer ansvar offensivt och hon är defensivt. Det är väl lite naturligt med dem, om man sätter de positioner som vi har haft många år innan. Så att det är väl jag som ska sköta större delen av uppspelen, och hon ska ha mer kontroll på mig defensivt. När det blir hörner så brukar mittbackar gå upp. Går ni upp både två då, eller är det Lotta som går upp för att nicka? För det är hon ganska bra på. Ja, nej, som tur är så får jag också följa med där för Martin. Så att det är jag glad över, att jag får vara i den offensiva delen av planen också några gånger. Så man kan säga att ni är det mest offensiva mittbacksparet i Allsvenskan kanske? Ja, om det bara är vi som är båda som grupp, så är vi ju det. Sveriges bästa kanske också? Ja, det tycker jag. Tycker jag med. 7 matcher spelade i Damallsvenskan 2013. Blivit ett par vinster, en förlust och tyvärr en hel del oavgjorda matcher. Hur skulle du beskriva er inledning av serien? Ja, jag tycker vi poängmässigt, vi har lite färre poäng tycker jag än vad vi kanske hade hoppats på eller värda, jag vet inte. Man får väl de poängen man är värd kanske, men jag tycker ändå att vi skulle haft lite bättre utdelning. Framförallt i några av de oavgjorda matcherna som vi helt enkelt, där tycker vi skulle ha vunnit. Så lite skralt i poängutdelningen, annars tycker jag successivt att vi har blivit bättre. Vi börjar ju med en bra match mot Göteborg och där tycker vi får klart mer än godkänt i den matchen. Sen så efter det så var det lite knackigt ett tag. Sen nu så har vi blivit successivt bättre igen, och jag tycker vi senast mot Kristianstad så tycker jag vi gör våran bästa match på länge då, sen Göteborg-matchen. Så att det känns ändå som att utvecklingen är på väg åt rätt håll. Vilka delar i spelet är det som du ser som ni har blivit just successivt bättre på, som du beskrev? Jag tycker vi har blivit successivt bättre i vårt anfallsspel. Lite mer metodiska helt enkelt. Det är också så, det tar lite tid med relativt många nya spelare och unga spelare också att hitta en vägvinnande metod och hitta vårat spel, om man ska säga så, utifrån den idé vi har. Vilket jag tycker att vi har blivit bättre på de här sista matcherna helt enkelt. Malmö väntar imorgon på nybyggda Linköping Arena, och det är ju egentligen tredje mötet med ett av topplagen, och de två tidigare som har fått med er, dels då en poäng mot Göteborg och ganska nära poäng mot Tyresö. Vad är det som kommer att krävas för att ha en god chans att få med sig poäng imorgon? Ja, det är som du sa, vi var ju nära mot Tyresö. Och Göteborg var vi ju nära att ta en seger, så vi har ju varit väldigt nära båda de här topplagarna, eller förmodade topplagarna, de som själva tippat sig som topplag. Så jag känner att vi har en väldigt bra möjlighet att ta Malmö imorgon. Det är alltid sådana, innan matcherna startar här så går vi in med den inställningen att vi ska vinna matcherna. Så att före matchen så kommer jag inte vara nöjd med om vi får ett oavgjort resultat med oss imorgon, utan vi går för att vinna matchen. Sen kan det vara saker som händer under matchens gång som gör att man kan vara nöjd med ett oavgjort, men vi går för vinst imorgon. Och, ja, den formen vi är i, vi har hållit oss i stort sett helt skadefria under hela året också, vilket tyder på att det är väldigt bra fysiskt, så jag har ganska stor tilltro att ju längre serien går, att ju bättre kommer vi bli. Och nu har vi kommit in en bit i serien och ja, jag känner att vi är bra för tillfället, så att Malmö kommer få en rejäl match här imorgon.
Man pratar ju om det nya LFC till den här säsongen där det är kanske färre profilvärvningar och mer värvningar inför framtiden. Hur ser du på det här laget som du har till ditt förfogande och dess utveckling under de här månaderna som har varit? Det är ju ett väldigt talangfullt lag. Sen tycker jag att det är en ganska bra mix mellan äldre etablerade spelare som är på absolut högsta nivå internationellt med de här lite yngre tjejerna då, som kommer in och som ändå är internationella spelare också fast på sin nivå. Så jag tycker mixen i laget för att skapa en bra atmosfär och en utvecklande miljö är bra. Så jag tycker vi har lyckats här i klubben om att skapa den här miljön de här månaderna som vi har jobbat ihop nu. Det som man ska ha med sig är att det tar lite tid, som jag sa innan. Det tar lite tid med yngre spelare och prestationer på yngre spelare går oftast ganska mycket upp och ner. Det som jag tycker man kunna se de här sista matcherna är att vi har stabiliserat vår prestation lite grann. Det är inte riktigt lika djupa dalar under de minusperioderna som man har i alla matcher. Då tycker jag ändå vi håller oss hyfsat högt i alla fall. Så jag tycker nog att totalt sett så har vi blivit stabilare helt enkelt under den här tiden. Förhoppningsvis så kommer vi fortsätta och bli än mer stabila.